14 eller uppgift 22 i matte 2a. Bestäm den funktionen f av x är lika med kx plus m för vilken gäller att f av 4 minus f av 2 är lika med 10 och f av 0 är lika med 3. Så. Ska vi titta? F av 0 först. F av 0 är lika med k multiplicerar med 0 plus m är lika med 3. Det vill säga m är lika med 3. Därför den här är 0. Här har vi hittat redan. Ska vi titta på f av 4. F av 4 först så har vi k multiplicerar med 4 plus 3. Då har vi f av 4 är lika med 4k plus 3. Så f av 2 har vi k multiplicerar med 2 plus 3. Så har vi f av 2 är lika med 2k plus 3. Då kan vi använda det här nu för att leta efter k. F av 4. 4k plus 3. F av 2 har vi 2k plus 3. Är lika med 10. Så har vi 4k plus 3 minus 2k minus 3 är lika med 10. Den här är 0. Så har vi 2k. Den kommer försvinna. 2k är lika med 10. Det vill säga, det är där med 2k måste vara 5. Så har vi k nu. Så vi har f av x är lika med 5x plus 3. Det är vår funktion.